Hallå, här är det som var. Idag kommer vi se en till video. Idag har vi öppnat LOL, om ni går in och kollar på den videon. Så fick vi de här då. Fina. Åh, vi kunde ju inte lägga ut den videon. Ja, den. För den var ju för lång. Ja. Kolla inte på den videon. Den här gubben är skräck. Ja, men ni kan kolla på den här i alla fall. Ja, då fick vi de här. Först måste vi väl klä av dockorna så att inte kläderna blir våta. Precis. Åh, vilken tjock rumpa. Skon också, eller? Ja, jag vet. Annars kommer de sjunka ner till botten. Eller riktiga skor gör också det. Och så ska vi bada med den här dockan. Med den här hunden. Varför säger jag alltid dockan för? Och jag har kallt vatten. Och det man behöver är varmt vatten. Och kallt vatten med isbitar. Med två isbitar i. Eller fler. Det beror på hur stort man har. Okej, då vill jag börja ölja med sin och lägga ner. Du börjar med hunden och ser. Och jag lägger ner den i varmt vatten nu. Okej, så här. Du måste trycka ner den i huvudet. Ta upp. Kolla om det är några ändringar. Du måste se annorlunda. Nej. Då ändrar hon inte hon färg. Då ska jag prova med mina i kallt vatten. Men nu ska vi prova med hunden i kallt vatten och se ifall den... Ja, men vi provar med den här först. Hon är naken. Inga här saker på den här. Då provar Ellie... Det ser ut som att hon var lite orangeare. Nej, kolla. Hon ändrar sig. Måste man inte hålla den länge då? Okej, nu provar Ellie med den där i hennes varmt. Sen byter vi. Tupp. Nej, ingen ändring. Då tror jag med min glitter om hon ändras här. Jo! Nej, inte. Nej, jag vet vad. Må visa den här dockan på bilden. Piss. Oh, vad är min då? Din kan väl också pissa. Alla kan göra olika saker. Vi ska kolla om min gör det här. Min kräks. Piss. Men ew! Du måste ju visa båda. Okej, Ellie. Piss. Men nu byter vi tallrik. Vänta. Piss. Men Ellie, nu blir det kallt vatten. Nej, det här var varmt vatten. Ja, men eller nu börjar du ta ner din. Är det kalla? Åh, shit, vad kallt. Jag börjar med hunden igen. Se om hon ändrar färg. Tupp. Hon var brunare. Nej. Ansiktet. Nej, den har varit så där. Vänta. Ansiktet blir typ brunare, den har varit så där. Medan så kan Moa få göra. Ja, men jag ska ta ner. Okej, då provar jag med den här. Här! Hon ändras. Nej, det gör hon inte. Vad gör hon ens? Det ser ut som att hon dricker! Lilla bananen. Skvittar inte vatten från öronen! Nej. Inga ändringar. Det var jättehård. Får se. Det kanske är det som gör. Nej. Mm. Men man ska inte göra så, eller? Oj, nu pissade jag. Okej, då provar vi glittriga. Nej. Vad är det här? Det har varit där. Det är typ hår. Inga av mina ändrar färg. Prova med Ellis. Den här. Pissidockan. Stoppa ner den och kolla om den ändras färg. Medan kan ni stirra på Ellie. Det är medan jag ändrar papper som vi kan plocka av. Det fanns här. Så nu behöver vi stirra längre för hon kanske är lite creepy. För hon stirrar ganska mycket. Tupp. Nej. Hon var jätteblå i ansiktet. Nej, hon var bara så.
Hon var ju så. Och det enda hon kan är att pissa. Här är Lego, får du ta det. Så, hej då! Vänta, kolla. Det enda hon kan är att pissa! Ja, men tack för mig!